Ja, nu ska vi se Mattias, favoritfoton. Ja. Just det, det är inte så lätt faktiskt. För att det har blivit några stycken, men jag tänkte att man kan ju, med tanke på att det är ormens dag och sådär, så kändes det ju lite viktigt att ändå ha med en orm till. Och då finns det faktiskt en grön mamba som jag fotograferade i Kamerun. Den där, titta på henne. Är hon inte ljuvlig? Och hon blev faktiskt omslagstjej. För National Geographic ville egentligen inte ha några ormar på omslag, för det skrämmer rätt så många. Men de sa, hon är ju så söt. Så hon fick bli den då. Är det ett av 16 omslag? Nej, 13 bara. 13 bara. Ett av 13 omslag. Ja. Wow. Men jag tycker hon förtjänade det. Hon är väldigt vacker. Ja, så tack. Vacker. Ja, hon är så mycket. Nej, så vacker det omslaget. Ja, men hon är fantastisk. Hon är som en så väldesignad skapelse. Ja. Så vilken färg, va? Vilken färg. Ja, älskar henne. Det förstår jag. Sen har vi mer? Vi har en bild som kanske är väldigt viktig för mig. Och det är en palmolje... plantage. Och vid den så står en god vän till mig som heter Tebarna Gut, som är blåsrörsjägarhövding, och han hade förlorat hela sin värld. Allt hade, den stora rika regnskog som han växte upp i, som hans förfäder levde i, hade totalt förstörts, och kvar blev bara en monokultur, det vill säga palmolja. Och det där, den här bilden är därför väldigt, väldigt viktig för mig. Och det handlar väldigt mycket om hur vi, ska vi säga, använder naturen på ett icke-hållbart sätt globalt. Och via vårt sätt att konsumera faktiskt även här i Sverige bidrar till det här om vi inte är aktsamma. Så den är viktig för mig. Sista bilden, den är lite hoppingivande. Det är en bild från Iguazufallen mellan Argentina och Brasilien, och det är en sån här livgivande, makalös miljö som jag verkligen älskar. Och här gjorde jag en olaglig grej faktiskt. Jag klättrade upp i ett träd helt utan, man behöver ha tillstånd för det egentligen, men det gjorde jag. Jag sket i det på ren svenska. Så jag klättrade upp i trädet och ljussatte den här ananassläktingen, den bromelian på vänster sida, och så det här vidunderliga vattenfallet i bakgrunden. Så vackert! Ja, den förblir tredje bilden idag. Tack snälla Mattias för att du delar med dina fantastiska bilder. Ja, men tack för att jag får vara här. Vi ska ta en liten paus.